Jag importerar mitt poddavsnitt och jag har redan brusreducerat det här och jag har också redigerat bort avsnitt som jag inte vill ska vara med. Så jag har ett helt färdigt poddavsnitt, men som då saknar musik. Nu kan man ju tro att man klistrar in musiken i samma spår här, men det gör det betydligt svårare. Så därför så drar jag in poddmusik intro här, som ju är ett litet stycke musik som jag får använda, som jag ska använda i början. Och vi tar och zoomar in, antingen jag markerar här eller här, det spelar ingen roll eftersom den zoomar in alla spår samtidigt. Jag trycker på anpassa markeringen till bredden. Jag klickar för att avmarkera och sen så kan jag helt enkelt dra här uppe i den här listan. Så kan jag dra det här poddavsnitt så att den börjar i tid, inte förrän musiken är färdig. Vi kan ju lyssna på hur det låter. Jag spolar tillbaka och trycker på play. Would you like to have your food? Det här bygger på att det finns ett väldigt distinkt avslut både i musiken och en distinkt början. Och sen kan man då justera hur man vill att de här ska flyta på. Om man tycker att det går för långsamt, ja, men då flyttar man den närmare eller längre bort. I det här fallet funkar det perfekt att den är precis i början. Det finns ju också ett annat sätt att börja, att musiken fadar ut och sen att man börjar prata innan musiken har tystnat. Och då använder jag envelope-verktyget som finns här. Och då kan jag se de här blåa strecken som nu har bildats. Om jag klickar på dem och sen går jag ungefär en sekund framåt. En sekund ser jag att här ser jag en sekund hur långt det är. Så ungefär en sekund framåt och sen drar jag ner i denna här. Ganska så långt ner. Och sen så tar jag och drar mitt poddavsnitt så att man börjar prata när musiken har gått ner på det här sättet. Vi ska höra hur det låter här istället. Vi tar det från början. Would you like to have your food as a pill that contains everything, all the nutrients and... Så det är ett annat sätt att börja. Jag ska ångra här. Jag vill att det ska börja distinkt på det här sättet. Så, då är vi klara med det spåret här. Då kan jag göra lite plats för nästa. För nu tar vi och zoomar ut på hela alltet. Så är det nämligen så att jag vet att jag kommer att vilja ha en lite mellanmusik mitt i här. Det kan man ha på flera platser. Jag tänker bara visa om man gör det på ett ställe här. Om vi zoomar in här. Så är det så att jag vill ha lite pausmusik mellan eller efter att skratta här. Vi ska se var det är någonstans. End of my career. End of my career. Efter det blir jättebra. Om vi tar och ställer oss efter det då. Bara klicka här. Och så går vi in på redigera, ljudklipp och dela. Då får vi en delning här så att det går att dela på ljudklippen på det här sättet. Om vi zoomar ut så har vi nog fått ett litet hack här. Och det här jag vill ha in den här poddmusik mellan. Så jag drar den till ett nytt spår. Sen så är det lättare för mig om jag jobbar med det här spåret närmast det andra. Så jag kan bara flytta upp det på det här sättet och då kan jag arbeta lite lättare när de sitter bredvid varandra. Sen tar jag och zoomar in så att jag kan få tag i här. Så att jag kan flytta mitt mellanmusikspår på det här sättet. Jag vill ju att det ska vara här under. Där. Och så kan jag då ta och flytta poddavsnitt. Ungefär så. Jag tar och markerar och zoomar in den här biten så kan vi lyssna på hur det låter
My god, yeah. End of my career. Jag tycker det kommer lite långsamt här. Det ska vara lite snabbare. Enligt min mening. Vi ska lyssna igen här. End of my career. Så, det låter bättre. Och sen så tar jag poddavsnittet. Måste ju börja någonstans sen. Vi testar direkt. Så där ska vi se. I mean, I've done a lot of research. Ja, nu kan vi lyssna på hela här. Ta en bit ifrån. My god, end of my career. I mean, I've done a lot of research. Så, det låter bra. Vi tar och zoomar ut igen. Då kan vi göra den mindre, för då är den färdig. Och så har vi en till här, podd. Avslut, och det innebär ju då att den ska vara på slutet helt enkelt. Jag gör likadant här. Först har jag dratt den då hit och sen så drar vi upp den så att den ligger kloss i kloss med den andra. Och så markerar vi när slutet och zoomar in. Och sen ska vi se så att vi har ett bra avslut. Och det var att lyssna. A perfect pill would be more suitable than other arenas. Let us know. Bye. Bye. Mm. Det blev rätt så bra. Så, vi zoomar ut lite här. Lyssna igen. Let us know. Bye. Bye. Ja, och eftersom detta är det sista ljudklippet så kommer den att sluta här vid 8:27. För det finns inget efter, även om det ser ut att vara så. Men här slutar ljudklippet. Om jag zoomar ut på hela projektet så ser vi nu att vi har början. Och så kommer poddavsnittet. Och sen så har vi en liten pausmusik här emellan. Det går ju att lägga in på flera ställen där det passar. Och sen så avslutar vi med trullet på slutet. Nu är det jättebra. Man normaliserar allt ljud, alltså alla ljudnivåer, så att de hör ihop. Och det finns ett snabbt och enkelt sätt för dig som inte vill gå in i detalj. Och det är att vi markerar allting så att allting blir ljust på det här sättet. Sen går vi in i effekt, volym och komprimering och loudness normalisering. Den här brukar stå på minus 23 och den ska stå på minus 16 som är då brukligt för poddavsnitt. Och ska man också klicka i normalisera styrkanalerna var en för sig. Och så tar vi verkställda. Och då jobbar den med att dra ner volymen. Eller dra upp den beroende på vad som behövs för att det ska sitta ihop snyggt och fint. Om vi då spolar tillbaka och lyssnar från början så kommer vi höra att musiken är lite nedtonad. Would you like to have your food as a... Men den passar då bättre i nivå till rösterna. Också. Så, då ska vi ta och spara hela det här projektet. Spara projekt som. Och då säger den, men det här är inte en ljudfil utan detta är ditt projekt i sig. Och det är smart att spara det för att det innebär ju att du skulle kunna gå in och justera de här tiderna då. Om det skulle vara något som är fel. Så noga med att skriva att detta är poddavsnitt, vad det nu är, nummer 1. Och sen att detta är en projektfil. Det är inte själva ljudfilen då. Men det viktigaste av allt är att du exporterar allt detta som en ljudfil. Och då ska vi inte kalla detta för projekt utan vi kan kalla det för klar. Att det är poddavsnitt 1 som är klart. Och då står det att dina spår kommer att mixas ned. Alltså mina spår här
kommer att mixas ner till en stereofil. Och det är precis vad jag vill. Så jag trycker OK. Vi kan stänga alla de här nu. Och sen kan vi ta och titta på hur det ser ut med poddavsnitt när det är färdigt. Och då har vi ju musiken här. Här finns lite musik och här lite musik. Would you like to have your food as a pill? Och så vet jag att här någonstans finns... Social gathering. Everybody take their pill, okay? What happens to me as a food sociologist? My God, yeah. End of my career. I mean, I've done a lot of research. Och sen har vi på slutet också. Let us know. Bye. Bye. Lycka till med din podd och din musik.